Gå till den här funkar också. Yay, två hissar. Den är trasig. Broken. Ja, det gör också varje gång. Ja. Vi är identiskt skadefri här så att, eller alla, de två som fungerar. Den tredje är surkör för länge sedan har de sagt. Two out of three old Otis elevators built 1967 will soon be replaced by new elevators. Den ska ju som sagt moderniseras. Ska vi ner? Ska vi fortsätta eller ska vi ner? Vad tycker du? Ska jag? Jag vet inte vem vi ska till. Varför har du skulle? Hangarvägen. Man får åka till den då. Nej, det är bara bra. Vi fortsätter. Där är det som har kommit in med det.